Här iväg, bollar iväg. Nelion helt grym start på innen. Ine ser lite mer på ytten där, men Nelion fått en meter redan. Vi får se hur det här går. Nu ska vi se. Nu kommer Nelly där. Jacke vill på innen. Simone är det. Ine ser på ytten där. Tre stycken cyklister i bredd in i kurvan. Nelly upp i ledningen. Och Simone tvåa, Iris är trea. Vad som helst ska hända. Kolla, kolla, kom igen, kom igen. Mycket snyggt. Snyggt kört.